Hallå, hallå, The Jinx och välkomna till ett nytt avsnitt av Crash Landing. Som ni ser så är mitt vatten väldigt nära slutet. Så, jag ska se, där var det. Så det lite grejer vi måste göra. Först måste vi köra en Game Rule Mob Griefing Falls. Game Rule has updated. Det är för att mobsen inte ska förstöra någonting som de har gjort på andra sidan. Men nu är det bråttom as fäsen. Den här. Åh, herregud, vi kommer dö. Som fäsen. Jag tror inte vi har salt. Vi har inget cold water bottle. Cold water. Hur kan man ändra den? Om vi tar den, sätter i en water bottle i den, så får vi upp lite vatten i alla fall. Och sen satte vi trädet så fruktansvärt långt borta med. Så det vi ska göra, det är att nej, vi ska inte ha den där. Vi ska ha Åh, var har satt den? Där har vi satt den. Kan inte ta den så. Så vi tar den, sätter den där. Och sen tar vi denna. Det är riktigt, riktigt hektiskt här nu. Click to start, then open. Sen var det den här. Water bottle. Inte den. Consume task. Men har han... Ah, är det denna? Den är det ju. En water, och då ska vi få två vatten tillbaka. Och så då ska vi göra så här. Så vi väljer sån. Select task. Och sen ska vi högklicka med boken på den. Sen i den här så ska vi tala om att där ska ut vara in i den där. Så vi har 40% kvar. Hallå creeper. Och då har vi en saplings där. Har vi någon mer saplings? Ja, vi har den. Jäklen. Vi kan passa på och göra lite såna. Och så tar vi två crooks. Och det är för att vi ska kunna köra dem. Men vattnet går ner. Så jag vill att det ska bli dag nu. Frågan är, hur mycket av dagen har vi? Så vi, ifall vi skulle dö här nu, så vi skulle ju saltvatten. Vi har bara saltvatten. Det är inget bra detta. Trä. Nicht so gut. Så vi skulle kunna göra lite sån här beef jerky, och då är det två såna salt. Sån här. Så ska vi kunna ta den, och sen ska vi kunna göra den där. Salt har vi, claim reward. Rotten flesh har vi. Och vi har sån, och salt har vi där, claim reward. Då har vi fyra såna till. Så då kan vi äta lite till. Perfekt! Ah, vilka kungar vi är. Då ska vi se. Då har vi en... well, some jerkies on its own problem is enough. If you are in Diana straight, almost anything look edible. Don't forget you can craft a frying pan out of bones. Don't ask me how that works. The silkworms come from hitting leaves with a crook. Right click the ground with your frying pan and drop it in the worms and fuel of
Ja, ja. Blir det... Du, nu, jädrans. Nu börjar det bli dag med. Så vi lägger vår lilla bok så. Så vi kommer ihåg den. Vår picadoll. Hu. Vattnet åker in. Så vi behöver 6 saplings till för att få vatten. Mitt vatten kommer vara helt borta här nu. Så. Picadollen tar vi där. Så. Så fort du dör, lille pöjk. Så. Ja, ni ser. Det här hade vi inte... Oh! Du, din lille buse. Haha! Hihi! Löven först. Vi behöver vatten. Och det är illa kvickt. Och då har vi 1 sapling. 3 saplings. Underbart. Så vi tar den här nere. Sätt en sapling där. Och sen tar vi de andra. Och jag måste ha vatten. I have to have some water. Bonemillar den. Så. Och sen tar vi krucken på detta. Ett äpple med. Det här var ett bra träd. Det här kan vi få mycket saplings. Vi har redan 5 saplings. Vi behöver 7 saplings. Då har vi det. Det här måste jag bygga upp med så jag inte ramlar ner där. Då ska vi se. Vi tar in den där. Upp med den. Så. Oh, 60. 70. 80. 90. 100 completed. Vi tar på bok. Den. Den. Claim reward. Perfekt. Tack. Water bottle där. Water bottle där. Nej! Varför gjorde jag så för? Om vi gör så här. Vad händer om vi dricker den? Då får vi dehydration. Givetvis får vi det. Uttorkning. Inte så bra. Inte så bra. Så om vi nu tar bort denna. Ah, det var ju skitdåligt. Ah, vi har inte satt i den än ju. Hihi. Vi har lagt... Oj, förlåt. Så vi tar dig. Ska vi se. Du ska åka in med vatten. Här. Så den är input. Och vi ska trycka ut i den. Du ska ha lite ström. Den borde kunna få med den. Så frågan är hur mycket ström du behöver för att få ut den. Så vi köper den till 5000 ungefär. Där. Det blir jättebra. Så, då sticker vi bort. Åh, en liten blå creeper och en annan creeper. Så nu ska vi se. Kom igen då. Kom igen, ge mig lite mer. Vi måste ju ha en till. Jag är så... Nej. Ah, jag la ju in allihopa ju. Det skulle jag inte gjort. Så då får vi chansa på den vi har kvar där inne. Såvida vi inte får någonting här uppe. Nej. Fick vi icke. Vi har 47% vatten i alla fall. Vad i helskotta?
Oh! Det hade jag inte förväntat mig. Frågan är om inte vi ska göra så här. Vi ska ta den där. Oh, en ghast! Nej! Den här vill jag inte ha. Frågan är klockan? Jag har nog kört i 10 minuter ungefär. Hur ska vi se? Här går jag blind då. Så. Jag ska ställa klockan här ju. Och där dog den med. Ja, vi kör till mitten av natten. Den här ska vi sätta där. Där ska vi sätta en sapling som heter så. Sen ska vi ha den. Så. Ge mig saplings i mängden nu. I need it. Där har vi en. Hur ser mitt vatten ut? 39. Det är lite farligt här med. Det är fruktansvärt farligt där. Och nu kom saplingsarna. Där. Frågan är om vi inte kan göra ett... Vi ska hugga ner den först. Nej, det ska vi inte alls det. Nu får jag bestämma mig. Där. Responsen på filmen tycker jag var rätt bra. I alla fall på förra filmen. Så det gillar vi. Fortsätt så ska vi se att vi kan... skapa mer om detta. Om jag skulle dö någon gång här nu. Vad säger ni då om att... jag fortsätter ändå? Alltså jag... Oh! Ett sånt här träd. Det gillar jag inte. I och för sig kan vi få ut mycket av det. Om vi får ut något överhuvudtaget här nu. Aj då. Stick in 4 stycken. Vi behöver vatten. Så. Vi har 3 ben där. Frågan är, jag glömde ju faktiskt nu att sticka. Jag glömde ju faktiskt sticka ut och leta efter grejer nu när det blev dag. Frågan är om de ligger kvar eller om det är 5 minuter. Och en sapling. Ska vi ha... Oh, perfekt. Mer saplings. Just for a little bit. Var har vi solen? Där. Så vi har gått om till. Har vi inte alls det, för nu börjar jag svettas blod. Vi lägger in 2 stycken där. Så skickar vi in dem där. Så de kommer åka in här. Här. Då är frågan, kan vi fylla den flaskan där? Annars är det nog fasen kört för oss. 600. Det är nog kört för oss då. Fasen. Hula. 10 grader. Yes, sapling. Nu ska vi se. Snart kan jag inte göra någonting. Jag säkert en mining fetish och hela köret. Och jag behöver så, och sen har vi vatten här nere. Så, 5 stycken. Kom igen nu, 5%. Gode gud, säg att detta funkar. Kom igen. Ah, där har vi.
Det kan vara den som räddar oss. Åh, oh, vatten. Water bottle. Kom igen, vatten. Vatten. Inte bra, inte bra. Så är frågan, kan man inte göra om sal... Oh, är du utanför nu med? Hjälp. Skjuter du i den här modden också? Varför skulle vi få ett sånt här träd för? Ja, så. Nej, vi sätter den där. Så. Creeper, creeper, creeper. Det kanske är bäst att köra birch, för de kan ju inte bli så här stora. Så. Och vi har inga crooks och det börjar bli mörkt. Attans. Det här kommer bli spännande som bara den. Frågan är, kan vi få ut 10, kan vi få ut 11 saplings på en sån här? Vad var det? Kom hit där. Go down and I will kill you. Kom hit där. And I kill you. Mobsen har kommit. Nej, inte bra. 3. Och vi får stänga till. Så. I och för sig så har vi ju han. Och han kan ju hjälpa oss att... Så. Jag tänkte på, om vi skulle dö så kommer vi ju spåna i honom. Och så vi har ju ett liv kvar i alla fall. Med full dehydration. Men... Frågan är... Hur... Nej, nu är det faktiskt kört. Vi... Bam, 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 bam. Så. Jag lägger in den så. Och så skickar vi in allting i denna så här. För att vi kommer dö. Helt enkelt. Den är ju slut också. Frågan är om man kan använda saltvatten. Nej, det gick inte. Så. Lägger den där in också. Finns det något sätt? Water. Water bottle. Ah, kaktusar. Kan man få en vattenflaska. Is. Kan vi få vatten? Och det är kaktusar. Har vi några kaktusar här ute någonstans då? Och. Den där. Den där. Vad har vi för någon position nu? Så det är där och 200 block ditåt. Oj! 200 block ditåt. Och 500 block ditåt ungefär. Så vi är ungefär där borta någonstans som vi har de där grejerna. Och den är samma nivå som vi är på nu.
Konstigt skin det var på den. Salt. Vad kan man göra med salt? Salt. Vi tar water bara. Squid, salt, water bottle. Water bottle med sand. Så får vi en sån. Och där dog vi. The Jinx died of thirst. New environment data. Och då stod det att man, om man sparar, hoppar in igen, så skulle det fixa sig. Ja. Och där har vi ju vattnet. Så då ska vi ta en sån här. Och så gör vi så. Och så ska vi ta den. Så den ska bygga upp en gubbe på mig där. Så har vi ett liv till. Den här håller ju på att ta slut med. Och den får ingen ström. Bra. Bra, bra, bra. Nu ska vi se. 97,2. Om vi gör en bucket, kan vi göra det? Det är bara järn man kan göra en bucket, eller? Fresh milk. Det är bara järn. Attans, en sån här då. Är det clay? Ah, vänta. Har vi inte clay? Och den kan vi inte göra någonting med, tror jag inte. Utan vi måste ha såna där. Ju. Vad fick vi? Vi fick sån. Så vi måste få sten för att kunna göra kobbel. Och av kobbel kan vi göra en ugn. Och i ugnen kan vi göra just det. Vi kan göra bucket. Och bucketen kan vi göra vatten. Och så kan vi, ja. Så där måste det bli. Om vi lyckas göra två bucket av vatten, så kan vi göra en oändlig vattenkälla och i den fylla på all vatten som vi behöver. Let's see that about. Så får det bli. Det är vårt mål just nu, att skapa en oändlig vattenkälla. Vi behöver två vattenbucket och vi behöver kobbel. Och den håller på. Och den håller på att ta slut. Fasen. Det är inget bra. Så då ska vi se om vi kan få till allt annat. Så, jag tror det är dags och jag ska bara göra klart den här grejen här. Men jag tror att vi sätter stopp här för idag. När det är så mest spännande, när det mest sukta efter mer, så säger jag så här: jag kommer tillbaka. Jag kommer tillbaka med ett nytt avsnitt av detta redan nästa vecka. Det är en fruktansvärt kul mod, men fruktansvärt svår. Så vill ni spela den, så finns den i Feed the Beast launchen. Den helt vanliga launchen under third party modpacks eller något sånt där. Där finns den. Och då är det bara att ladda hem. Och
med följer en värld. Och det är den världen jag spelar i, helt enkelt. Så kör på det, om ni vill spela det. Försöka er på den. För den är fruktansvärt rolig. Ja, nu börjar bli då. Eller? Ja, det gör det. Ja, men vi säger så ses vi vid den här tidpunkten i nästa avsnitt. Ni får det bra, så hörs vi. Hej, hej!